Rykten om att Jennifer Aniston skulle vara gravid har cirkulerat under en längre tid. Och nu har vännerskådisen tröttnat på skriverierna. I ett inlägg i tidningen Huffington Post ryter hon ifrån. Stjärnan dementerar där gravidryktena och skriver att hon är trött på kroppsförnedringen som dagligen sker inom skvallerpressen. Hon poängterar också att en kvinna inte måste vara gift eller ha barn för att vara lycklig. Istället tycker Aniston att var och en själv ska få göra valet om sin egen kropp. Skådespelerskan utesluter dock inte att hon kanske blir mamma någon gång i framtiden. Men hon säger att det inte är något hon eftersträvar för att känna sig hel.